upp i den duellen. Johan Persson istället var hamnar bollen. Persson lyfter tillbaka och här Romulo med total felträff. Han är inte offside där, brassen. Ett jätteläge för Hammarby att möjligen ta ett första steg in i matchen, men han bränner den hattrick-skytten senast. Elfsborgs backlinje blir väldigt, väldigt bolltittande och ser inte att Romulo ligger bakom utan upphäver Andres Randrup, upphäver offsiden också. Och Romulo är helt fri, missar totalt på volley där. Och just Romulo som ju var...